Åh nej, ett ner i brunnen. Oh nej, Captain, you're trash of awesome no. Oh nej. Han som har katter med kött lava, han är just därför i elden. Kacke! I like some ash shit. Jag kan tackla helt upp en sån. Armageddon! Och så ordan ekro. Det vill jag krater som en lente. Kak i alla ställen. Ja, men det här som rakettkött och stod på. Ja, så stod det inte. Nej, samma tillfälle upp i luften. Det är som bara att kaktet har ner alla ställen. The fans! Du skulle ha sett det från min vinkel, det var awesome. Awesome, det går. Okej, Anucho. Crash. Anucho, bara kaka! No! What have we done? Okej då. Han fyller motoren. Look at them unexpected surprise. His fair är det inte kakor. Marker! Oh nej, hey, förresten! I'm not ready. Jo! Kakor! Smakake! Du var högt uppe. Oh nej. Här är så lutlag. I can see my house from here. Det är speciellt. Esbern? Är den jag vet att där står med 29. Ja, vad är den? Ah, här var jag. BAM! Kaggen är inte längtan att han tog och då. Esbern, you want a cookie? Hey, creep out of it, Levi! Ah! Levi, det är fram. Don't worry. I'll The be power bro. of cake. Power of cake for the win. Hey, konkurrent att det! The cookie? No, have a cake of forgiveness. Ja men så är squiz. Cake of forgiveness? Cake of forgiveness? Okay. Ja, okej. Aha, come on. Hey, here my kagger uppe. Attached to Jacob. Jag är nog snack i hunten så här Esbern. Ja? Touch där. Ja. Svara nej där. Ja, Shirley. Shirley. Ja, Shirley. Hassa, jag ska göra en bo. Man får inte brain damage där var ut. Oh! What the hell? Va? Jag har pistons. Who designed this? Who Quad. made this? Cat pistons. Ah! Cat just do. What? I'm disappeared. What? What? Captain. Who made this? Då kan jag hoppa ner. Or do? Nej, men... Gärna. Do it for Mother Russia. Nej. Hjälp mig upp! Simon! No! Nej. Hej! Vill du fiska en pist? Nej! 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 I himlen till akkurat. Man. Jag drack där kapten. Han tar bärrut. Han tar bärrut. Rest in peace. Vi tackar vilka pisstöd. Simon? Jag skulle lägga gatmål där.
Hver cat. Game mode til 0. Det tror jeg ikke. Jeg skal bruke mer spann. Jeg kan ikke skal spann nå. Ah, serveren crasher. Jeg får jo etter. For en ekva så. Jeg får. Så, serveren fra han. Hey. Hey, jeg fikk alt min ting, Gatter! Eureka! Eureka! Men jeg er ikke mitt armor. Ja, det er ikke galt, jeg ser meg kanskje allega. Okay. Pretend. Hey, Gatter, what is this magic? Okay, Tid. This never happened. Okay. This... Take up. This... Er en lava i Boston. And? Wait, what? Oh. No, come adventure to the unknown. Men breit også pisten herfra. Nei, takk for det. Jeg vil piste... lava bare for et pyret nå. Priceless. På igjen og lever slash vi igjen. Living from the there. Bad, Simum. Bad. Oh, that's it. But I needed my cakes. I need my fix. David! Aha! Kom nu. Resten. No adventure mode? Åh. Vi bojar. Hey! Onwards! For adventure. Det finns alltid Jeg har inte svær atter. Ja, men det finns alltid inte jag alltid. That's not possible. It's not possible. Vem och Esbern? The buyer to Nej! sell. Nej! Huh? What? What? Okay. Jeg tror kun Svenja, men det ser ikke ut Ricka. Det var alls right. Först det är ju hållet. Jag sa pens tessa där nere, Alltså ja. läs du inte skylten. Mind the gap. Hallå. Jag kan inte skjuta för skakna. Okay, Tid. I'm going to fix this. Det är vi bruk för en nytt svärd. Ja. Beginner sort, lokkursmest. Man kan standa Hey, shit och ja, men verka den- kakrad. Hä? Ja, var den här kackla svärde? Gamla. Simum? Ja. Baby lokkursmest den svärd. Babysitter. Baby Right. edition. Baby edition. Who's gonna wear ear to baby? Typ av nigga there, don't you remember? Gusse! Levi! Levi! Oh ja. Walk on shit. Well, Hey, can just turn it there, Simum? Röjn, jag fixar allt det där som accidentally blev lava. Here, have a cake. So you disappear. jag hade vid här långt. Knock snake. Captain. Onward for victory. No! That's more like Ah! it. No! Touch the nail. Jag kanske kommer upp. Han hade också sweet trap. Teleporta till han. Esbern kan styra det för mig. Can't seem to get out of here. Oh. Det är en genius trap där. Good Vilka eye. är Ah. Åh. Flott. This is the night. Oh, this is the night. Okay, now go sleep. Okay, Ja. we go sleep. Jag vill inte bella något.
Jeg kan ikke... jeg kan sove ved kjærk fremme for meg. Yes! I wouldn't have it any other way. Of Bella Notte. Morgron. Alright, hit. Adventure. Nei, ikke liv, vi har promotet det, ikke? Gee, jeg gleder meg. Men hvordan blir kysten når... hvordan blir han da kysten i Jordan? Jeg brøt han, minns ikke? Kort han hørt litt. Ok, hinner eisne løyen. Man ser det bare slik av det. Ja. Og han tar ikke være transkarben og sånn. Levi. Hva? Six ting. Ok, börja. Här kommer det ikke ut. Börja nu. Och så ska jag göra... Go, go. Power Rangers. Hello, Levi. You have been promoted. Hello, Esbern. Bloop, bloop. You have Promoted to what? been used as wisely. Jeg vet ikke hva jeg kan touche på. Talar bara. Men då. Simum. Simum. Higge. Higge. Simum. Vad är vi? Wait! Jag skulle bruka det till. No. Well, I pass on the gift to you, my apprentice. Det är nog speciellt, Esbern. Följde helt igen. Följde honored. Ja. Wait, fick jag det aftur? Ew, nu tusen jag fatta. IP winners. Jag bäst att veta att det är för att det är till att lät som om att det inte är det. Det är bara till sova. Okej, go. Ja, jag lät slett inte. Jag vill inte veta vad det är. Okej, nu får jag vet. Sånt var något halvfullt. Okej, vad får jag vet? No cookies? Jag har alltid vi ska bara heta vi som ett atlas. We are not cookie pirates, we are cake pirates. Cookies are for weaklings. Du skate cookies, ja det. Someone skated there. Jag vet auto. Nej. Jag har alltid bara katten, lead the way. Till det var choklad, ja? Ja. Never had my dad. Captain virus. Egos, jag har alltid sån där. Everybody look at me, I am a tree, oh. Everybody look at me. Oh nice. I am being one of tree. I am being. Wait. Golden grass, you like the grass. I come on tracker. Men det är sån Enderman tracker, det var all weird and shit. Enderman tracker. Ursäkta för spoilers, Esbern. Nej, jag visste tracker kommer, men det är tjockt vi Enderman tracker som jag... Stod i... Som är ännu shit, vad menar vi? Oh shit. Oh shit. Oj. Look at... I lost track of you. Magnificent creature. No, Esbern, do not defile the land, man. Oh, okay. Okay. Tits! Här är det. Hej. Let's see. Vilka jag vet nu? Jag använder not defile the land. I love the file of the just land. be rude. Chew? Everybody look at me. Everybody stop fighting. No. Kan jag promota till åkon till?
Ett hackre upp så vi fick en Ja, ny. men det ska inte hit. Cap. Two effect beginner. Ja, att nu. Oh no, jag har faktiskt bara baby edition. Baby edition. Okej, det är åker outpost nu. Okej. Och trä. En hus i trä. Något cool. Det är faktiskt något just. Tjejhus. Ja. Kom. Trä. Hus. Ja. Och det var skik, men... Because if paint that is... Okej, vi går spritta. Ja. Vi bör Så blir man så svänka säker. Kan man inte äta? Biggie! Gällt ammada. Jag bara är som suget det. Jag bara är som... No. Kväll. Kappa kapten now. Oh, här. En Enderman! Hej, hitchatter. Hej, Enderman? hej. Hej, hitchatter. Jag längtar under hjörnet. If you haven't figured yet, so well though. What? Är det clueless pirate, GD? Här är ett kämpstörst hål i hjörnet som bara är such. Kom här, säger. Nej, nu går till en kämpestor hål som bara är such. Nej. Quizstrand Det är ett Anna, men man kan akkurat släppa mitteldeles på han. You know, slick. Whoa. I must have blown them. Du kommer ställa land. I'm with the treasure cave, dude. The treasure cave. Hey, hang on now. Yeah? We have found a treasure cave. What? Hang on now. Treasure cave? Finn, and you will find the answer. Jag switchade det. Treasure cave. Ja, det är en treasure cave. Esbern. More like treasure cake. I see you did that. That one was terrible. Monster, I can see the slot from here. The slot? What is that? Where the slots at, yo? Slots. Kan du få kaka? Au. Do not defile the sacred cake. Here's another one. What? Allt det faller. Nom. Är du mättad? Nej. Too bad. You gotta do the trial of the cake. Trial? Jag går inte någonstans för allt som finner någon. Ja. Nom. Synt. Did I hear numbing?